Hej och varmt välkomna. Idag ska vi få testa, prata och lära oss mer om ChatGPT och andra generativa AI-metoder. Hur många har testat ChatGPT? Upp med handen nu. Teknikutvecklingen går så fort idag, så det handlar väldigt mycket om att lära om och lära nytt. För mycket av den kunskap som vi lär oss idag, den har en halveringstid på ungefär 5 år. Och när vi har de här 4 förmågorna på plats, då har vi en verklighet och en framtid som är helt annorlunda än allt som har kommit innan. Och det kommer påverka alla jobb, alla roller. Det kommer inte finnas någonting som inte kommer påverkas av det på ett eller annat sätt. När vi demokratiserar, när vi digitaliserar med hjälp av de här AI-modellerna, yrkesuppgifter och arbetsuppgifter, då är det ju fler som kan göra mer. Det betyder att konkurrensen om ditt jobb ökar, för det är andra människor som får hjälpmedel och verktyg att kunna göra det du gör idag. Nästa steg är att ChatGPT gör ett Instagram-inlägg med rätta hashtaggen i. Historiskt sett så har också lönerna och ersättningen och värdet för det arbetet också minskat när det är fler som kan göra specialiserade, avancerade arbetsuppgifter. Därför blir ju kompetensutveckling så otroligt centralt för oss.